God morgon alla storfiskare, hur är läget? Idag har jag ett avsnitt åt er där jag kommer börja dra igång det är den här programidén, vad vi ska kalla det, som jag snackade om tidigare. Där jag kommer fiska med lite olika fiskeprofiler, större som mindre, spelar egentligen ingen roll, utan de som gör lite avtryck i fisket enligt mig. Och ja, idag kommer vi helt enkelt börja med det. Och först ut är Linus Skog nämligen. Jag kommer presentera han här strax. Vi ska ut och fiska gädda, och det, jag tror det är hans specialitet, vi får se. Vi ska snacka lite mer med Linus och sådär. Så vi ska ut på Vänern idag och fiska gädda, och det ska bli riktigt kul att fiska med en som kan det här ut i fingerspetsarna, vad jag tror i alla fall. Så sitt kvar, ni ska snart få lära känna Linus lite grann. Och så drar vi igång den här så kallade programidén. Det är inte så stor skillnad mot mina vanliga vloggar, men jag kommer fokusera på dem jag fiskar med nu. Så det kan vara kul för er att lära känna dem, och det kommer bli tips och tricks. Som sagt, Linus är en erfaren gäddfiskare, så ni som är nya på gäddfiske, inklusive jag, kanske kan ta till sig en hel del tips idag. Och jag tror han är generös och kan ge en hel del tips. Sitt kvar så kör vi, så får ni snart träffa Linus. Kör vi lite gädda på Vänern. Kör vi! Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Ja, vad rekommenderar du här då? Ja, men vi kör på 25 centimeter i alla fall. Vad sa du? 25 centimeter i alla fall tror jag. Ja. Kan jag berätta för dig som tittar? Det var en jävla resa hit. Gädda har aldrig riktigt varit min grej. Jag trollade en del gädda för typ 10-12 år sedan. Ja. Men spinnfisk efter gädda, ja. Alltså det har jag gjort otroligt lite för att ha fiskat hela livet egentligen. Ja. Så. Men det är överallt här man kan kasta, eller? Ja, överallt. Vart vi vill. Fan vad gött. Drar vi första kastet. Där satt han. Såja. Ja, rätt skå. Nej. Ja, det är lugnt. Jävla dålig utveckling på den här rullen. Vad var det? Det är så dålig utveckling på den här rullen. Ja, ja. Händer ju fan inget. Ska du gå fram och så går jag bak? Ja, så kan vi. Jaha. Nu blir det tvärtom här istället. Tvärtom, ja. Oj, oj, oj. Jävlar. Ja, skoj. Såg ut som 90 plus i alla fall. Ja, då. Men det är det. Så. Fan, vad skoj. Här har vi en 100... Blir den? 107. 107, ja. Grymt. Så ja. Ja, kul. Bra start på dagen, ja. Bra start. Fan vad roligt. Fint. Jag får gå tillbaka direkt. Ja, ja, ja. Åh, ha det gött. Woho! Ha! Vad gött. High five på den. Där har du den. Fan vad gött. Du, när och var startade ditt fiskeintresse? Det startade hemma på gatan där redan. På gatan alltså? Tror jag. Ja, jag är ju... Stod och dängde på gatan. Ja, precis. Nej, jag växte ju upp med sjötomt och lyckligt lottad så. Mm. Så att det började... Jag metade nog mört och höll i fisk innan jag ens kom ihåg det. Så.
har inget riktigt starkt minne av när jag började, utan det har varit med hela livet det. Växt in i mitt liv. Och så småningom nästan tagit över. Ja, det brukar bli så. Ja. Det har en tendens att göra det. Det är lite samma här. Men favoritfisken är inte så svårt att gissa nu, kan jag tänka. Alltså favoritfisken, det är väldigt, väldigt varierande ändå. Mm. Den absolut mest vardagliga liksom, och lätt tillgängliga är ju såklart gädda. Mm. Men jag har ju varit uppe i Lofoten varje år, 10 år i rad. Ja, haft ett break senaste 2 åren, men 10 gånger. Och hälleflundran är ju något utöver det vanliga. Ja, du fiskar hälleflundra? Ja, det är riktigt häftigt. Vad har du för, PB där? 135 centimeter, så det är inte överdrivet. Jag tror du skulle säga kilo. Ja, ja nej. Nå, 135 kilo har jag inte kommit upp på än. Vi ska upp till Söröja här nu snart och kanske till det. Men ja, gäddan har ju gått in. All in på nu. Ja. Det går ju skitbra att fiska den liksom när som helst. Det blir inte så stor apparat liksom. Så den, nej, precis. Det har ju blivit go-to nu. Ja. Och är väl... Ja, det får väl vara favoriten då. Ja just det, fan vad coolt, Det kändes som det var lite bättre. Nej, du. Fan. Jag kan kanske hugga på kameran. Ska vi se om det var. Jag hugger på kameran. Ja. Alltså de här. Ja just det. Det är inte ovanligt att det är... Att det hugger på kameran. Ja, det vet jag ju när jag trollar. De högger ofta på paravanerna. Testa det, för fan. Vadå? Vilken ångbrand va? Åh nej, snärtar du av? Ja, avbrand. Nej, för helvete. Åh, inte helvete. Overrun point. Vi drar några kast. Vad sa du? Ja, men vi drar några kast så kanske vi får på lina. Men det jag tänkte komma till det, dina samarbetspartners är jag, Garmin, Swedea, LG. Eller Elge, jag vet inte vad det heter. Ja, Elge. Elge. Ja. Och så Dalbobåtar. Dalbobåtar är... Det är väl mer där det börjar. Ja. Det heter... Första tävlingen vi var med på var en trollingtävling. Mm. Och då funderade vi på vad fan ska vi heta liksom. Den absolut första, då heter vi Team Barnkalas för att vi var 15 år. Ja. Eller 14 var vi.
Vi fick fråga min kusin om vi kunde, om han, han hade precis fyllt 18 tror jag, och han körde oss upp liksom till tävlingen och var med. Sen så kände vi, ja men barn, nej, då heter vi Team Dalbobåta Junior heter vi då liksom, för att allting var ju så här, ja, jag fick ju min första båt av farsan när jag var 10. Och sen, allting var ju så att, all hjälp vi fick liksom var jag. Och det var ju Dalbobåtar då, så då tänkte vi, ja, varför inte liksom, det enda, fan, enda vi kan komma och tänka på, för det fanns ju någon hoodie som det stod Dalbobåtar på, ah, sånt där liksom. Ja, och ja, utan det så skulle jag inte kunna köpa och renovera båtar som jag gör. Men Dalbo, för vi pratade lite om det, för Dalbobåtar, det är något som ni startar upp, eller det är en familje... Nej, det är, eller vad, det är farsans båtfirma. Ja, det är farsans båtfirma. Och ja, så där håller jag på att sälja lite marinelektronik och så när jag har tid. Mm. På sidan av, det finns ingen webbshop, ingenting sånt där, utan det är bara, ja, vi är återförsäljare av alla märken. Ja, men främst Garmin och Lowrance. Mm. Gör jag lite båtrenoveringar åt kunder ibland när jag tar mig vatten över huvudet, för det går aldrig så enkelt som man tänker. Nej, nej. Känner igen det med? Ja. Du? Men, jag kanske är obotlig optimist, men jag tror ju alltid... Jag brukar alltid få all möjlig skit på... Så vem vet? Linus hade på en sån kamera som filmar, eller som sitter på linan. En Waterwolf. Och så råkar vi snärta av den här, tyvärr. Och jag tror jag hade massa hugg på den, eller vi, han. Så det var lite tråkigt, men lite för dåligt väder för att leta efter den nu också. Men jag får smälla på dig i speed och sen nästa helg. Ut och snorka. Ja, måste ju prova lite beten från borrbutiken här, va? Den tar vi. Nej, den tar vi. Mollyx. Nej, vi provar den. Har vi en oöppnad här? Jag vet inte, men sådana här små beten, typ tårna, alltså 18 cm och sånt, det känns som de gör sig bäst i lite, du vet, när det är lugn sjö också. Ja, när det är lugn sjö. För nu, de gör inte, jaha, låg du där nu också? Ja. De gör inte så jävla mycket liv av sig nu i den här halvstormen liksom. Så kommer det. Ja, då, så kommer akten komma ner där nu. Ja. Ah, en liten, vad helvete. Bli. En jävla jigg då. Här kommer den. Ja, den där. Nej, den här skiter vi. Den satt bra också. Oj. Jävlar, ah, bra. Men du ser. Ah, jävlar. Vad fan, uppe i ytan. Helvete. Nej, det var inte så jävla bra. Jävlar, vilket tugg. MacRubber. Fan, kändes ju dubbelt så stor. Det var inget att bråka om. Jäv, kolla där. Vad fan är jiggen? Ja. Men vad i hel... Jiggen är borta, vet du? Oh, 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 oh. Den får gå tillbaka fort.
Nej. Det där. Ja, men det är ju det sjukaste jag har varit med om. Vad i helvete? Åh, vilken jävla sten som släpper från bröstet nu. Jajamän. Där har vi den, ja. Nej, men vad i helvete. Fy fan vad bra. Fy fan vad jag vet och allting. Oh! Det är för fan. Oj, vilken grej. Så är det, obotlig optimist. Ja. Ja, ja. Då är det bara att börja om nu då. Ja, exakt. Knyta på den här även. Vi tar en annan. Fan vad grymt. Oj. Fy fan vad mäktigt. Ja, så kan det gå. Vi lyckades hitta Linus kamera. Ja, helt. Här är den igen. Ja. Ja, den har legat och filmat på botten i 3 timmar. Ja. Sen tog du den igen. Det är helt sjukt det här. Ja. Och vilka bilder vi kommer att ha. Ja, förhoppningsvis. Ja, men vi hade ändå... Vi hade 2 hugg på kameran. Ja, just det. Ja. Vi hade 2 hugg på kameran, så det har vi ändå säkrat nu. Jajamän. Så att de bilderna kommer... Ja, det ska bli jävligt kul att kolla. De kommer nu då kanske. Fan vad gött. Fan vad gött. Ingen fiske egentligen. Nej, eller ja. Man själv står och försöker fiska som är det går. Ja, precis. Och fortfarande... Jävlar, vilket hugg! Åh, den är bra. Den är bra, eller? Åh, i helvete! Jävlar, vilket hugg! Han lägger ner själv. Här kommer det. Var är han? Han är där. Helvete! Han är nära. Där är du! Oj, ja! Se där då! Ja, precis. Oj, den är fan längre. Nej, 90. Ja, 90, ja. Jag trodde det var 110 där. Jag bara, vad jävligt. 98. Ja, 98. 107 och 98 och några småttningar då. Också fint. Hur roligt. Ja. Skitfin ju. Ja. Fan, det går bra idag. Det går bra idag, säger jag. Den... Hypotisen är grym. Vi skickar tillbaka den. Ja, ja. Jag tänker många vill nog höra dina bästa tips för att fånga gädda varje årstid. Bara kort och enkelt. Om vi börjar med på sommaren då, när graderna är under 18. Ja, men då är det som att göra som jag gjort idag. Det är ju försöka hitta gräspartier. Men run and gun är ju någonting som funkar jävligt bra också. Run and gun? Ja. Man hoppar mellan grinnorna. Ja. Man åker till en grinna, fiskar av den, står den fisk där, så hugger de ofta. Sen så åker man till nästa grinna. Och så kan du ta en 10 grinnor på en dag, och sen så kan du, när du har tagit 10 grinnor, så kan du börja om. Och så kan du snurra så. Ja. Tills du har... Grinnhoppning brukar jag kalla det. Men jag är å andra sidan amatör. Grinnhoppning eller running gun eller vad man vill kalla det för. Ja, höst då? Hösten, det är den årstiden vi har absolut svårast för. Eller jag har absolut svårast för den. De gångerna vi har lyckats bäst, det är när vi har hittat betesfisk. Hyfsat grunt. Men ändå nära till större djup. Liksom. Så på, när vi hittar betesfisken så är det ju liksom... Det ska vara större betesfisk, liksom, som lax och id och sånt där. Liksom. Ibland har man sett dem simma förbi båten. Har man sett en brax eller en id simma förbi båten, då har det alltid varit bra. Liksom. Ja. Det är de gångerna vi har haft som bäst. Liksom. Men relativt grunt, och är det på grynnor med stora djup? Eller det... Jag vill ändå ha större djup utanför liksom. Ja. Jag vill bara upp på kanten liksom. Ja, okay. Inte liksom in i grunt liksom, utan bara
himla skär att försöka hitta betesfisk som står. Det är ju en väldigt fin gräns där när det slår om till att det blir kallare in i vikarna än vad det är ute på djupen. För ute på djupen är det alltid 4 grader. Ja. Och sen när det blir höst och riktigt kall så där så blir det ju 4, 3, ner mot 2 grader liksom. Och betesfisken vill alltid stå där den är, det är det som är varmast. Ja. Och vid ett skede så går ju betesfisken ut liksom och ställer sig på kanterna och ställer sig på djupare vatten liksom. Och jag måste dra på mig solbrillorna, jag kan knappt titta. Ja, nej, jag kände det när jag tog av mig dem för det kliade som fan i ögonen. Så jag har suttit och gnuggat ögonen första minuten. Ja, jag sitter och kyser som jag sitter och blundar. Ja. Nej, men när, det är ju ett skede där när betesfisken liksom flyttar sig från vikarna ut. Den tiden är ju det absolut svåraste liksom. Ja. Men det är då vi hittar dem liksom. Mm. Grunden nära djupen liksom, för då går de, ja, går de ut liksom. Sen när det blir vinter och så, då är det djupkanter. Liksom. Djupkanter? Och långsamt eller? Ja, jättelångsamt liksom. Mm. Nästan studsar botten ibland liksom. Ja. Ja, det är ju fall 3 stycken här. 3. 3 grynnor, en där. Ja, ja, där du. Ja, precis. Nej! Jag vevar och så gör jag ett snabbt ryck. Och precis efter det hugger det. Och där är han! Där är han! Där är han, ja. Ja, det kanske var den då. Ja, det är nog lite. Ja, det är. Nej. Riktig snipa.
Bullingfritt. Vi får se om vi kommer en större än att smaka. Det hoppas vi. Ja. Ja, nu står vi på ett nytt ställe återigen och nu hittar vi gräs. Linus var riktigt taggad här nu när han såg att gräs hade kommit upp. Och vi har typ 17 grader i vattnet. Och blåsigt, soligt och gräsigt. Ja, borde väl smälla på någonting. Gräs var det. Har du fått gädda när du har haft gräs på betet någon gång? Ja, ja, det har jag. Jag har fått bottenlapp och gädda. Jasså. Jajamän. Va? Hade du den här? Skojar du? Han är skitstor för fan! Det är inte hon! Jävla vad gött! Fan vad gött! Åh fy fan, den där var ju stor! Jag såg! Jaha, sorry, sorry! Tack! Åh, fick du en mild jävel! Ja, det var säkert din, du vet! Det var så jävla coolt, jag såg när han kom bakom och tog åt det! Åh jävlar! Den var fin! Oh, yeah. Ja, där har han! Oh, den är också bra! Helvete, hur fan! Åh, oh, vad med den fisken! Är jag nära eller? Jo, den är bra, den är bra! Den är bra! Ja. Hur fan ska det här gå? Jag har för fan vet om allting! Var är han? Nej, den är alls lika bra! Alltså? Eller? Nej! Ja, ska jag hova? Ja, ah, då! Vad fan är det frågan då? Såja! Jävlar! Vad grymt! Det är jag! Ja, lättare sagt än gjort det här. Dubbelhugg här är min. En 108 var min. Så jag har en 95a. Men. Två kompisar som får gå tillbaka som kompisar igen. Ja, vi ska försöka. Så. Vilken jävla pers. Ja. Helvete. En till! Helvete! Men den är inte så stor va? Nej, den är 90 i alla fall. Den är rätt fin. Vad fan är det fråga då? Åh herregud, det är helt sjukt! Vilken jävla sa du då? Vad är det som sker? Va? Stekhet idag är det. Ja, något är ju fel. Jag får gå tillbaka nu. Fort som mattan. Oj, oj, oj. Pigg iväg. Oh. Herregud. Åh, oh, vad den går i gräset. Nej! Där är han. Där går jag. Där är du. Kul. McRubber. Nej, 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 det var inte. McRubber är inget jag håller på med. Så.
Ja. Ja, det är sjukt. Sjukt fiske idag alltså. Ja, idag är det bra fiske. Herregud. Har du handduken där? Ja, just. Ja, försök igen då. Återigen, hypotisen har inga ögon kvar. Det hade den i morse när vi började. Sen har den inte så mycket kropp kvar heller. Den är helt körd, men vi kör på tills den kollapsar. Inga fingrar har jag kvar heller snart. Eller inga hud på fingrarna i alla fall. Jävlar! Vad fan är jag? Jag ser ju inte linan. Där! Det är sjukt är det! Ja, ännu en! Fin! Ännu! Skickar vi tillbaka igen. Vänta! Ja. Ja. 97 får gå tillbaka fort som attan. Åh, hej. En till. Den är liten. Ja, den är liten. Ja, den är liten. Eller ja, det är inte säkert. Nej, den är inte superliten. Ja, den är inte så stor. Eller? Jag kan inte släppa kameran nämligen. Nej, den är inte så stor. Kör du framåt eller? Nej. Ja, det är därför det är så jävla tungt. Ja, den var inte så stor. Ser du gällan? Oh! Han är kvar! Nej! Jävlar! Oj, oj, oj! Och så våren då, när det är, då är det störst PB-bans, tänker jag, som är abborren till exempel. Hur fiskar du bäst på våren, gädda? Ja, jag fiskar absolut bäst utanför på en 4-8 meter. Okay. Ja. Inne i de här vikarna, jag tycker inte ens man ska vara där liksom, för det är där de leker. Och när jag varit där inne på våren, nej, jag tycker inte alls det är lika bra liksom. Nej. Det står ju sniper och grejer inne i vikarna och sådär, och du kan absolut gå på någon stor och någon större liksom, men det finns ju väldigt tydliga ståndpunkter där. Ja. Där fisken står liksom för att gå in och leka. Och där det ställer de sig också ganska tidigt. Ja. Så att det är lättare att lokalisera dem utanför liksom. Ja. Och på väg in. Ja, precis. Ja. Och då är det viktigt att hitta struktur också. Liksom. Ja. Så att det inte är platt i botten. Det har jag aldrig haft något bra på. Men struktur, gräs finns inte så mycket då. Fjolårsgräs kanske. Men lite stenskravel. Eller lite kuperat i alla fall. Ja. Lite sådana saker. Först och främst, vi kan dra ditt PB på gädda. Det frågade jag också förut. Ja, det är ju lite klent. Men 12 och 13 i vikt. Ja, det är en jävligt vikt. Det är ju väldigt liten fisk, kan man säga. Ja, men för att fiska i Vänern så länge så är det. Ja, det kanske det är. Ja, det kanske så man. Ja, ja. Längdmässigt så är det 126. Det är ju en respektabel fisk. Det kommer nog ta lång tid innan jag klarar den. Men det var på lite plojfiske bara ute på sommaren, så att och det var en fisk som var på återgång också, så att den var väldigt smal, så jag brydde mig inte om att försöka väga den, utan den gick tillbaka så fort jag kunde bli mätt.
släppte den bara till Big Five-tävlingen som vi var med på då. Ja, just det. Sen så släppte vi tillbaka den. Ja, all right. Ja. Tänkte också, har du något mål inom fisket? Alltså allt som har med, både med fisket, kanske något PB-mål eller något du grejer med fisher, kanske bli stor live-streamare, alltså, vad som helst liksom. Ja. Bli fiskeguide, vad vet jag. Nej, fan fiskeguider, det är de, nej, de vill jag ändå hålla ifrån Vänern. Det vill jag. Ja, det är klart, då är det inte bra att... Då vill man föregå med gott exempel och inte bli en själv. Nej, fiskegrejer, det vet jag inte. Jag tycker om snabba, fräsiga båtar alldeles för mycket för att kunna ha en fiskeguideslön. Visst, man kan, är man etablerad som Beramord till exempel, då tjänar man ju gött som fiskeguide liksom. Men, nej, jag får nog hålla mig till ingenjörsyrket och försöka tjäna pengarna där. Ja. Eller starta eget senare. Ja. Men... Alltså målvis, ja, till hösten så ska vi, då är tanken att vi ska nog ska ge fan i Vänern alltså, för det blåser som fan och det är kallt och jävligt och blåser alldeles för mycket för att åka bassboat på Vänern många dagar på hösten. Så att de här små sjöarna här i Dalsland ska vi försöka, mitt mål är ju att försöka plocka några tior i andra vatten än Vänern. Ja. Och så småningom är väl målet att komma över 15. Ja, så ha lite planer på en träskmoppe och lite trolling i småsjöarna. Och kanske till och med vika mig för specimenfisket. All right. Ja, men kanske. Alltså jag fiskar ganska mycket själv också, så att ankra på ett ställe och slänga ut ett bottenmeter samtidigt som jag står och spinnfiskar, det är någonting jag funderat på. Ja. Och varför inte? Nej. Och sen nu är fan i sommar när vi ska upp till Söröja, då ska jag fan ha en flundra över 150 cm. Det, så att man kommer över 50 kilo får jag i alla fall ha över. Men hoppar vi tillbaka till den flundran. Vad vägde den som du hade då? 130? 135 tror jag enligt tabell är 35 kilo. Ja, okej. Okay. Så att det är inte allt för mycket. Nej, men 35 kilo fisk är ändå 35 kilo fisk. Ja, alltså en 135 centimeters flundra, det är, alltså en hällflundra, det är någonting extremt alltså. Den är ju som, ja men den har ju, alltså när man filerar en hälleflundra så har du ju fyra filéer på den. En vanlig fisk, den har ju bara två liksom. Så den är ju alltså bokstavligen och alltså, ja, vad fan säger man, anatomiskt. Dubbelt så stark liksom som vilken annan fisk som helst. Året är jävligt fullspäckat med tävlingar. Nästan lite för mycket. Alltså. Folk har blivit en riktig grej att arrangera tävlingar, så att det är dubbelbokat så många helger liksom, så att man hinner knappt hem innan nästa tävling är liksom. Så att nästa år ska vi nog dra ner lite på tävlandet faktiskt och satsa på de två stora, Sportfish Masters och sen Predator Tour. Så att när man väl fiskar så bara kan slappna av och inte känna att man har något krav på att man behöver ut och jaga upp en lång fisk för att få med på något papper liksom. Nej, precis. Utan krav på att leverera liksom. Ja, men precis. Ja. Och för då blir det att då vill man till de här säkra ställena man har varit på. Ja, man vågar, man drar sig lite för att leta upp nya ställen, utveckla fisket. Och ja, det där är ju så viktigt, alltså att man utvecklas och man tycker det är roligt hela tiden. Alltså man kan ju tycka det är roligt att tävla, men det är som du säger, man utvecklas inte om man testar samma ställen eller kör samma ställen hela tiden för att vara safe på tävlingar. Och jag tror att till slut om man tävlar hela tiden och kör allting, då jag tror det är lätt att tappa gnistan också.
Ja, alltså jag är ju otrolig tävlingsmänniska, så att det är ju hela anledningen till att jag köpte en helt ny motor också liksom, för att jag skulle vara absolut, ingen skulle köra om mig. Du ska vara snabbast i Sverige. Oavsett vem jag möter liksom, så ska ingen köra om mig liksom. Mm. Och tävlingarna har varit så jävla hardcore, så att ja, men det är ju det som är kul också, men man måste ladda för de tävlingarna som väl är, och då är det bra, då tycker jag det är bäst att köra på de som är seriöst arrangerade och verkligen proffsiga liksom. Så det blir, ja, det blir nog Sportfish Masters och sen Redotaktoren nästa år bara. Förra året kom vi ju trea och hade fantastiskt bra fiskallning. Det var du och... Jag och Rickard. Ja. Den andra av tre i teamet. Ja, men precis. Det är ju jag och Rickard huvudsakligen. Sen så var ju Koffe med i början när vi försökte bli ett tremannateam. Men nu så har vi en matchtröja utan namn på för den tredje personen. Ja, okej. Okay. Så får vi se vad vi, om vi... Kanske blir jag, med tanke på att jag fiskade idag. Ja, idag har du fan fiskat ut mig alltså. Det... Ja, det gick bra idag, måste jag säga. All right. Men kul att lära känna dig lite. Ja. Det tror jag de som tittar tycker också. Det är kul att ha med folk när man åker båt. Ja, precis. Man kan dela på soppan också. Ja, ja, precis. Det blir dyrt annars. Tack för pratstunden, kan jag säga. Ja. Ja, men tack för fan metersfiskarna du tog som jag bommade. Varsågod. Ja. Varsågod. Tack så roligt mycket. Att jag kunde visa dig lite hur gäddfiske går till. Ja, eller hur? Nej, det ska jag. Ja, men grymt. Ja, tack. Tusen tack och fortsatt skitfiske. Ja, men nu åker vi hem. Nu drar vi. Vad är klockan?